Du har varit arbetare? Ja, det håller de. Jag har ju till den här krisen, ska man bara ta den här. Ja, men än så länge håller de. Spelar jättebra, helt fantastiskt. Bra, Oskar! Den är din! Ge det inte för nu av! Ja, det är bra. Bra, får vi hjälpa till här med hopp? Bra, mycket bra! Bra killar, bra löp! Det räcker där, det räcker där, Öster. Öster, bara hit ska ni backa, bara hit. Kör vi killar, bra. Var med där, Adam, direkt. Flyttar vi över på den kanten. Erdjan, du går in i mitten. Du är in i mitten nu när du har ansvaret hemåt. Adam, följ med upp. Adam. Oskar. Kör killar, kör vi. Det är din Radjan, snyggt. Oh, mycket bra idag. Mycket, mycket bra. Oskar in i målet. Bra försök. Bra försök. Bra killar. Kolla retreat. Oskar, det är din kant. Det är din kant. Du kan ta det lite. Du kan andas där. Andas där lite lugnt bara. Jogga med. Var spelbar där. Nasser, du står spelbar där. Följ med upp. Följ med upp. Med hörna, Nasser. Nasser, hörna in. Alexa. Bra killar. Ah. Är du med, Nasser? Den är din, Nasser. Den är din. Den är din. Nej, Jan. Mycket bra, Jan. Hjälp till den nu. Kom igen. Bra, Öster. Oj, det är bra. Bra. Fortsätt. Bra, snyggt, killar. Den är din, Erion. Bra, Erion. Bra, Adam. Är du med hemåt där? Bra, snyggt. Mycket bra, Erion. Står helt rätt. Bra, Elliot. Bra, Oskar. Kör. En, fem. Bra. Bra, killar. Det är din, Erion. Bra, Erion. Helt rätt. Alexa, hjälper du till hemåt lite om du orkar? Eller, ja, Alexa. Hjälper vi Erion, killar? Bra, Vildan. Ställer vi upp. Bra jobbat. Ställer vi upp. Stanna. Kör på bredden, Oskar. Nasse, jobba så du är spelbar. Följ med upp, Nasse. Så upp, Nasse, upp, Nasse. Följ med, Alexa. Upp igen om du kan, upp igen om du kan. Upp, Nasse, upp, upp. Ja. Bra kört, killar. Alexa, du vet vad som gäller. Vänta. Bra killar. Bra spel. Fem. Ah. Bra killar, bra Oskar. Bra Elliot. Du kan ta den, Erion. Du kan ta den, Erion. Erion, ta den. Andas lite, killar. Andas. Alexa, lite framåt. Lite framåt. Bra. Erion, var med. Bra, passa där. Ja, bra. Hjälper vi Erion? Bra, snyggt. Igen, Adam. Bra, snyggt, Adam. Bra, Elliot. Oskar, du är på högerkanten här ju. Vi behöver någon som breddar. Bredda lite mer, Oskar. Oskar. Upp, Alexa, upp, Alexa, upp, Alexa. Oskar. Upp, Alexa, upp, Alexa, upp, Alexa, upp, Alexa.
Jobbar vi hem, Oskar? Oskar? Mitt fält. Bra där! Upp ner, upp Nasser, upp Nasser! Jobbar vi hem, jobbar vi hem! Bra! Bra jobbat! Nasser på! Bra Erion! Upp Alexa, upp Alexa! Tryck på, tryck på, tryck på! Du får gå upp Erion, du måste inte stanna där! Du har rätt att gå hela vägen om du vill! Bra! Ta den Erion, ta den Erion! Oskar, du ska hålla den på högerkant! Det är inkast! Där. Hjälp Oskar nu killar, bra! Bara Nasse, bra Oskar! Oskar, här är din gubbe! Oskar, Oskar, Oskar! Oskar, jag pratar med dig, det är din gubbe! Bra, bra! Oskar, här ute! Oskar! Oskar, det går mycket för centralt här ute ska du ha. Gå bollen, gå bollen! Snyggt! Mycket bra, Elliot! Ah. Det är bra! Snyggt, Elliot! Alexa, bra! Kör! Kör, kör, kör! Snabbt, killar! Kom igen då, Alexa, skjut! Hem, hem, hem! Bra är det Jan! Bra är det Jan! Snyggt! Det är din Oskar! Bra är det Jan! Kom igen Oskar! Kom igen! Det är din hem och får om du behöver. Bra Oskar, bredda så var med! Kör. Fortsätt Oskar! Den är din hela vägen! Anna! Killar! Alexa, du vet! Snabbt Oskar! Bra! Det är bra försök! Ta den Alexa, ta den direkt! Ta den direkt Alexa! Erion var med! Snabbt, snabbt, snabbt! Bra! Bra inlägg! Bra Elliot! Bra Nasser! Kör Nasser! Snyggt! Bara upp igen, upp igen, upp igen! Upp och kör, upp och kör! Jobbar vi hem killar! Jobbar vi hem killar! Bra Adam! Bär in Erion! Bra! Bra Alexa! På Alexa! Bra Adam! Mycket bra! Kom igen Elliot! Passa! Bra! Snyggt! Elliot breddar där, ja bra! Snyggt, fint Adam! Snyggt, bra skott Elliot! Alexa, gå fram! Alexa snabbt där, Oskar snabbt! Bra killar! Jättebra! Snyggt killar! I spel, kör, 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 kör! Ja! Alexa, snyggt spel killar! Ställer vi upp direkt, Oskar, höger! Oskar, höger, höger! Alexa, fram, Alexa, du ska upp och pressa! Oskar, högerkanten, du kan vila där lite om du behöver, men då behöver du hem! När de har den! Följ spelet, hem, hem, hem! Där! Åh, oh, Nasser! Snyggt Nasser! Pressa, pressa! Åh! Oh. Ah, nära! Bra! Bra, Oskar! Oskar, du vet oss, eller? Så tryck på där! Ta vi tillbaka den, killar! Ta den ner igen, ta den ner igen, ta den, ta den, ta det, ta det, ta det lugnt. Kör Nasser. Bra killar, bra Nasser, bra Elliot. 5 minuter. Kör vi killar. Snyggt, ja. Bra Alexa. Bra kört killar. 5 minuter till.
Jimmy, fem minuter till. Hur mycket? Fem minuter. Snyggt kött killar! Alexa, du kan stå vid sidan så du pressar direkt. Stå vid sidan. Gå! Pressa direkt där. Oskar, följ med upp också så han inte kan passa. Kör! Bra Oskar! Jag håller med om du behöver. Du har Erion. Bra, snyggt. Jobbar vi hem killar. Nu är vi själva här, nu jobbar vi hem. Bra Erion. Kom igen Leon, kämpa nu. Jättebra. Snyggt Erion. Oskar, är du med? Kom igen. Kör vi killar, bollen i spel. Hjälp han. Oskar! Håll ner igen! Bra Björn! Bra! Bra killar! Ställer vi upp! Ja, kör killar! Adjon! Om du blir varm och huvudet så kan du ta med mössa. Känn själv! Akta nu Oskar! Följer ni med Aran? Gör ni spelbar? Adjon in mot mitten! Upp Alexa! Bra killar! Så tar vi tillbaka den! Bra! Snyggt Oskar! Bra Elion! Bra spel killar! Alexa, spelbar! Bra Elion! Snyggt! Fram då Oskar! Pressa hela vägen! Hela vägen! Backar vi till retreat line. Oskar ut på höger! Det är din gubbe här. Oskar, har du koll på din gubbe? Bra killar! Du står, Oskar, lite mer hemåt kanske, men du står bra där annars. Inte mer över på andra kanten. Inte mer över. Det är din Adam! Pressa hemåt. Det är bra, Vildan. Upp och fram. Snyggt där, Jan. Jag bara jobba hem! Bra Elion! Igen Elion! Oskar! Mycket bra! Ställer vi upp killar? Öster! Han springer där, ni går ju! Oskar! Han måste springa också! Oskar! Bra Elliot! Var är du Alexa? Gå! Alexa var med! Visa dig, gå fram Alexa! Gå fram! Mer breddning! Bra Elliot! Yasin!